I den här filmen använder jag uteslutande ett litet, kompakt kvalitetskikarsikte från Tridicon. Det som är helt unikt med Tridicon, som skiljer dem från alla andra kikarsikten vad jag känner till, det är att de har ett belyst riktmedel som är batterioberoende. Jag kommer alltså aldrig att tappa bort någon skottchans på mitt pass därför jag har glömt att slå på kikarsiktet. Eller att jag kommer ut i mitt pass och inte har något batteri för att jag har glömt att slå av dem i förra jakten. Det lyser alltid och jag ställer in den med hjälp av en fiberoptik här, hur stort ljusinsläpp jag vill ha. Den har ett lagom zoomomfång tycker jag, från 1 till 4 gånger. Det vill säga helt oförstorande på snabba skott på nära håll. Kommer det vilt på lite längre håll så har jag tid på mig att skruva upp 4 gånger och kommer närmare och skjuter bättre. De har ett väldigt fint riktmedel, en stolpe bara med en triangel på. Och den triangeln är spetsig så gör att jag kan skjuta snabbt eller med precision, vilket jag nu väljer. Eller helst båda delar förstås.